So you don't know what you're doing, and the walls are closing in. Just remember where we're going, and remember where we've been. Törstig. Det finns fan inget bättre än att vara ute och gå i skogen och bara andas in frisk jävla luft. Jag har gått cirka 3 kilometer. Jag ska gå ungefär 2 kilometer till. Sen är jag hemma. Så välkomna till en ny vlogg, för idag är det onsdag. Men nu ska jag fortsätta gå, så ses vi igen hemma. Puss, hej! Ja, men detta var ju kul då. Här går man och lyssnar på musik och fått upp värsta flowet när man får en sån rask promenad. Och så försvinner musiken tack vare den här CP-telefonen. Åh, den går verkligen att stänga av eller sätta på den. Alltså, vad händer? Det spelar ingen roll vart jag trycker, så funkar det inte. Jävla iPhone. Och så kastar den in i bergskanten här. Ja. Jag vill bara fortsätta gå och snora. Nu händer det något. Oh, gud! Aj. Åh, shit. Vad svettigt. Oj. Alltså, man har mycket kläder på sig när man går ut och går när det är så här kallt. Jag orkar inte ta med dem. Gud alltså. Snorigt värre. Power walk is the shit alltså. Det är fan grymt. Grymma grejer. Nu ska jag dricka en proteindrink, tänkte jag. Fast jag tänkte testa och göra någon slags blandning. Alltså, jag vet inte ens om det är gott. Men jag tänker att jag gör en proteindrink med typ lite hallon i. Så nu ska jag dö typ en liten stund i soffan. Sen ska vi se vad klockan är. Oj, klockan är redan 10:10. Jag ska ta en snabb dusch. Sen ska jag faktiskt åka in och möta Cammy och Jax. Så ska vi käka lunch. Ja, det duger. Alltså, jag tror det i så fall skulle komma i flera delar. Det är ett paket på 90 kilo. Du vet, när du öppnar den så kanske det är typ 3 delar. Alltså, min mormor fyller 75 år idag. Jippi! Så vi ska fira henne idag. Så det är därför jag har stått och gjort smörgåstårta. Och den här gjorde jag, eller jag gjorde själva bottnarna igår eller så. Så jag bara garnerade den snabbt. Men eftersom jag har så jäkla bråttom så jag bara slängt på allting. Men det här är i alla fall resultatet. Hon kommer nog bli glad i alla fall. Ser ju gott ut oavsett om det bara är påslängt allting. Yes! Så nu ska jag bara ställa in den här kylen och det får jag duscha senare, för jag hinner inte det. För jag ska ändå åka sola. Och då kommer jag ändå lukta bränt fläsk. Så jag snabbar mig och så ses vi sen om en liten stund. Puss, hej! Nu blev det sjukt jäkla bråttom, för att Cammy och Jax ringde och sa att de var på väg nu till Backaplan och jag ska möta dem där. För att vi ska åka och käka. Eller gå och käka och åka, ja. Så går käka i alla fall. Men jag tänkte ju att jag skulle hinna sola först. Och om jag ska hinna sola innan, då får jag ju liksom skynda mig. Visst, jag ska bara sola i typ så här 10 minuter eller någonting. Men eftersom jag ska hämta dem på Backaplan, så blev det jäkligt stressigt. För att jag typ glömde av att jag skulle sola. Och Cammy och Jax vill inte sola, så känns ju väldigt oseriöst, eller oseriöst, det var helt fel ordval.
Det känns ju... Vad heter det? Men gud, vad heter det? Osocialt skulle jag säga. Och jag känner mig helt bränd. Känns som att jag luktar bränd skinka. Men det är väl gött. Nu ska jag åka och hämta Cammy och Jax, som står och väntar på mig och säger att de hungrar ihjäl. Vi ska åka och käka på ett ställe som jag och Nicola brukar äta på, som hon har visat mig. Nu sitter vi på restaurangen och ska käka. Jag tog kyckling och ris. Och Cammy och Jax tar pizza. Vart är din pizza? Där inne. Cammy, ska du få i dig hela den nu? Jag ska försöka. Den är ju råstor. Men om du inte äter kanterna så kommer du få i dig den. Jag tror på dig lite. Ja, hoppa över den. Heja, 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 heja. Ja, men då var man snart hemma igen. Så nu ska jag bara hem och typ kissa. För jag håller på att kissa ner mig. Och sen plocka ordning lite snabbt. För att det är kaos hemma. För att jag la all min tid i morse till att träna, sola och äta. Och fixa smörgåstårta. Så att jag måste bara snabbt röja runt hemma. Inte runt, men röja ordning. Och sen ska vi faktiskt på utvecklingssamtal med Melina. Så jag bara hoppas att hennes pappa dyker upp. För jag får inte tag i honom. Alltså, jag har stressat ihjäl mig nu. Nu har vi varit på utvecklingssamtal, kvartssamtal, kalla det vad ni vill. Men bara det, jag tänkte jag skulle åka och köpa en blomma till min mormor. Vänta lite, jag ska bara på innebilen. Jag tänkte jag skulle köpa en blomma till mormor, vilket jag även har gjort. Men innan så hittade inte jag mitt bankomatkort. Jag höll på att få panik. Jag letade i alla jackor. Jag letade liksom... i byxfickor och jag har letat överallt. Jag hittade inte bankomatkortet. Så ringer jag Koffe och frågar om han har det. Han hade inte det heller. Så jag tänker att jag skulle spärra det. Men så gick vi in på våran butik där vi brukar handla. Frågar faktiskt slump. Alltså jag bara slump. Tänkte så här, jag testar och frågar ifall jag kanske har tappat det här eller någonting. Och vilken tur, det hade jag. Så nu har jag tillbaka mitt bankomatkort. Och jag kan säga så här, det är inte första gången jag har glömt mitt kort. I samma butik. Jag tror det är typ tredje eller fjärde gången. Typiskt mig. Nu i alla fall ska vi åka och hämta Devin snabbt. Sen ska vi vidare till min mormor och käka smörgåstårta. Jag tänkte ju dock att jag inte skulle äta smörgåstårta. Men jag får nog unna mig det då. För att vi har gjort så mycket smörgåstårta. Och vi är inte så många som kommer. Så att någon måste äta upp den. Jag må få leva. Jag må få leva. Jag må leva ut i hundrade år. Jag viska ho leva. Jag viska ho leva. Jag viska ho leva ut i hundrade år. Grattis på 20-årsdagen. Tack ska du ha. Nummer 5 vill du inte veta. Vill du inte vara 20? 20 nu? Nej, jag sa grattis på 20-årsdagen. Alltså 20-årsdagen, nej, vi säger väl... Men det tar vi på fötterna där, gummorna. Vilken vår bäst ålder? 40, 30, 30, 35, sådär. Säg inte att du har bakat det. Och jag har köttat att de ska köpa smörgåstårta. Jag sa det till mig, för hon sa det till mig, men kan inte vi köpa smörgåstårta? Är du rolig? Tror du jag köper smörgåstårta? Ja, det är klart. Nej, man bakar den själv. Nej, det gjorde vi också. Ja, så det, ja det ser du. Man bakar vanlig tårta och så bakar man smörgåstårta. Ja, för det är inte så ofta. Vad snäll du är, Devin, som hjälper. Sen ska vi. En kamera. Vad snäll du är, Devin. Jag vet vad det är. Kaffekokare. En fin. Jag är så trött på den. Var det det du önskade dig som du glömde av? Ja, det var det jag önskade mig bara. Så
som du hade glömt av vad du var? Ja, det kommer jag inte ihåg nu. Det var något så jävla nyttigt. Eller, det var nog inte så. Är det något så här special med den här? Eller? Åh, flashigt. Jab. En snabb där. Jab! Jab! God kväll alla sköna. Nu är klockan är nu 7:55, eller ungefär 8. Jag står och förbereder lite morgondagens middag. Kyckling, grönsaker och ris. Barnen ligger och sover, eller har i alla fall gått och lagt sig. Devin har nog somnat. Ja, jag filmade inte så mycket hemma hos min mormor för att vi passade på att umgås allihopa. Det var väl allt. Det var väl vad den här dagen hade att erbjuda helt enkelt. Så nu är det lite fix här inför morgondagen. Sen ska jag duscha och så får vi se om jag börjar redigera lite på videon. Imorgon är det jobb igen. Så ja, tack för mig. Förresten, jag länkar hörlurarna i beskrivningen. Och ska se om jag kan lösa någon rabattkod också. Men allting kommer stå i beskrivningen. Hoppas ni har haft en superbra dag, för det har vi. En effektiv dag om jag får säga det själv. Så god natt då. Puss och kram, ses en annan dag. Just det, jag glömde även säga det att det är en tjej som heter Nadja Johansson, precis som jag, som har kontaktat mig. Och tydligen så är det så att det är flera stycken utav er följare. Jag säger inga namn för jag har ingen aning. Men flera stycken som har försökt att få tag i mig och då ringt henne på grund av att vi har samma namn. Snälla, sluta och ring, för att även om det är mig ni vill ha tag på så har jag skyddat nummer av en anledning. Och det är just för att jag inte vill ha massa folk som ringer mig hela tiden. Vill ni ha kontakt med mig så går det bra att såklart mejla. Men annars skriva på Facebook, har jag också som privat nämligen. Men Instagram, mail, alltså ja. Det var väl typ det. Det går att skriva på Facebook också. Men jag har den privat, så det är inte jätteofta jag kollar de här privata meddelandena som jag inte är vän med. Liksom. Så Instagram först och främst. Annars mejlen. Så snälla sluta och ring, för det är inte mitt telefonnummer. Utan det är någon annan, Nadja Johansson. För mitt telefonnummer är privat. Av en anledning liksom. Men det var det. Puss och kram. Hej då.